Sopor och avfall är inte längre bara skräp. I dagens samhälle har det blivit en viktig resurs. Om vi inte tar hand om soporna och behandlar dem som en resurs så är miljöpåverkan väldigt stor och hög. Och genom att använda sopor som resurs så återinför vi värdet som de här soporna har tillbaka i samhället. Det kan handla om exempelvis ekonomiska värden. Alltså att soporna får ett pris. Alltså vi kan tjäna pengar på att återvinna sopor. Men det kan också handla om ekologiska värden, som i fallet med min forskning så forskar jag mycket kring matavfall. Där man då bland annat skapar biogas och biogödsel av matavfallet. Avfall i en cirkulär ekonomi är ju egentligen allting som vi inte har någon som helst användning för. Som inte går att återanvända, som inte går att återvinna. Men avfall idag i vår linjära ekonomi som inte än är cirkulär. Där finns det material och resurser i avfallsströmmarna som är väldigt värdefulla och som vi måste ta vara på. Jag är intresserad av hur vi som samhälle organiserar soporna. Det vill säga vad gör vi med soporna och vad får det för konsekvenser för hur vi betraktar sopor och avfall. Idag kan till och med ett bananskal omvandlas till drivmedel i form av biogas. Men de mest värdefulla soporna av alla är IT-produkter och elektronik. Det finns forskning idag som säger att om man tittar på en mängd insamlade telefoner till exempel, 1 ton insamlade mobiltelefoner, så finns det 100 gånger mer guld i det än i samma mängd guldmalm. Så det säger ju ganska mycket om hur mycket värdefulla material då det finns i den här typen av produkter. I Sverige är vi väldigt bra på att ta vara på sopor. Kanske till och med för bra. Det fanns för ett par år sedan ett exempel med att vi hade fått slut på sopor och var tvungna att importera. Just för att vi har en så pass god och välutvecklad infrastruktur för att ta hand om soporna. Så att vi är väldigt bra, skulle jag säga. I min egen forskning så är jag också delvis kritisk till hur pass bra vi är. Därför att om vi bygger system där vi tar tillvara på soporna och skapar resurser så försvinner också incitamentet att minska mängden sopor. När det kommer till förpackningar och matavfall, där är vi nästan världsmästare. Och det visar forskningen också. Däremot när det kommer till olika typer av konsumentprodukter och framförallt elektronik, där visar statistik att vi i Sverige är ganska dåliga på att lämna in till återvinning och faktiskt återvinna produkterna sen. Det finns bra tekniska lösningar för att göra det i Sverige. Vi är ett av de få länderna som faktiskt har den typen av teknik som krävs. Men det är mycket som inte kommer in, som ligger hemma hos folk i deras källare och garderober. Så där har vi absolut stor förbättringspotential. Vad kan vi göra för att förbättra den här situationen? Ja, jag tror att för att vi ska bli bättre på att samla in och ta tillvara på resurserna i avfall så handlar det mycket om att förlänga livslängden på produkterna. Det kan handla om att man då från producenthåll ser till att formge produkter som går att reparera, som går att byta ut, dela på och så vidare. Och att man sen i konsumentledet också ser till att ta hand om sina prylar. Att man inte behöver byta ut sin telefon särskilt ofta, utan det faktiskt går att reparera och ta hand om. Sen så tror jag väldigt mycket på det här med delning och second hand. Att man faktiskt inte behöver köpa nya saker. Man kan låna av andra, man kan köpa begagnat. Så det tror jag är det absolut viktigaste.